caia, pá. Alltså ett M3 då, över 480. Här kommer han, Bullfighter. Grattis, grattis till segern. Och en stor applåd för Bullfighter. Som är Scott Gambler och Mocka Moon. Thank you.
Dator och fyra placeringar med sig idag.
byta terrängen med hjälp. Han har bara gjort en sak hittills, vad jag kan se i mitt program i alla fall, och det blev en annan plats. Det var i Roskilde, sen studien i Ege. Och så fanns han upp och tränade för att få ut hjälp från Danmark. En minut till start. Thank you.